So what's important is not where you were born. Så det viktiga är inte var du föddes, What is important is what is true and what is false. utan vad som är sant och vad som är falskt. And wisdom is this awareness of truth. Och visdom är denna känsla för sanning. And the distinction between what is true and what is false. Och urskillnaden mellan vad som är sant och vad som är falskt. And culture is not addiction to one's particular brand of falsehoods. Och kultur är inte att vara fästad i ens särskilda falskheter. But that's what we have made it into. Men det är det vi har gjort det till. What difference does it make if a human being is wise and compassionate and loving and peaceful? Vilken skillnad gör det om en människa är kärleksfull, fredlig och har medkänsla? What difference does it make whether he was born in India or in England or anywhere else? Och huruvida han då var född i Indien eller England eller någon annanstans. Or whether he is Christian or Hindu or Buddhist or atheist. Eller huruvida han är indier eller kristen eller buddhist eller ateist. And if a man is a fundamentalist and narrow-minded and violent and greedy and selfish, what difference does it make where he was born? Och om en människa är smal och begränsad och dum och girig och ärelysten, vad gör det då för skillnad var han var född någonstans? And whether he is Hindu or Muslim or Christian or atheist. Eller hindu, eller muslim, eller ateist. So, I'm just pointing out that the mind has given tremendous importance to the label. Jag vill bara påpeka att sinnet har gett stor vikt åt etiketter. To the particular idea in that mind about what God is. Åt en särskild idé i sinnet om vad Gud är. Or how one should worship the God. Eller hur man ska be till Gud. Or what difference does it make whether you go in the church or in a mosque or in a temple to pray? Vad gör det för skillnad om du går i en kyrka eller en moské eller i en synagoga för att be? And whether you pray with shoes on or you take them off. Eller om du ber med skorna på eller du tar av dig skorna. So you're not asking deep enough questions. Vi frågar alltså inte tillräckligt djupa frågor. And this superficial understanding of life is the problem. Och denna ytliga förståelsen av livet är problemet. The problem is not whether you are Hindu or Christian or atheist. Problemet är inte om du är hindu eller kristen eller ateist. The problem is that we have this very superficial understanding of life. Problemet är att vi har en sådan ytlig förståelse av livet. The mind is accepting so many things to be true when they are not true. Sinnet godtar så många saker för att vara sanna när de inte är sanna. And therefore living with lots and lots of cultural illusions. Och därför lever man med massor av kulturella illusioner. And unless we have this inquiry into truth. Och såvida vi inte har denna förfrågan in i sanningen. And we are aware that our mind is caught in illusions. Och vi är medvetna om att vårt sinne är fångat i illusioner. You never end there. Så slutar det aldrig. And that divides you permanently. Och det delar oss permanent. Therefore it is tremendously important for a human being to have this quest for truth. Därför är det mycket viktigt för en människa att ha denna fråga efter sanning. Otherwise I get divided from my fellow man. Annars blir jag skild från mina medmänniskor. Now Krishnamurti said, the other man is yourself. Krishnamurti sa det, den andra är du själv. Not even brother, he said, he is yourself. Han sa inte att han var din broder, han sa att han är dig. That we are just like two IBM computers, identical. Att vi är som två likadana datamaskiner, identiska. And one has been programmed for Hinduism and the other one for Christianity. Den ena har blivit programmerad för hinduism och den andra för kristendom. Now, if you identify with that program and you identify with those opinions, call it my opinion, my religion, my nation. Om man identifierar sig med programmet och säger att det är mitt program, min nation, mitt språk.
they all assume tremendous importance in the mind because it is mind. Då antar de stor betydelse i sinnet därför att det är mitt. And that's an illusion. Och det är en illusion. Actually speaking, my opinions are not closer to the truth than yours. Faktum är att mina illusioner är inte närmare sanningen än dina. I have not examined them, nor have I examined your opinions. Jag har inte undersökt dem, inte heller har jag undersökt dina. We have just identified with them and we feel, I own this. Vi bara identifierar oss med dem och vi känner att jag äger detta. And this process, which is illusory, which is imaginary, divides us. Och denna process som är illusorisk och som är en föreställningsvärlden, den skiljer oss åt. And that is also the origin of the ego. Och det är också ursprunget till jaget. Because it establishes what I call the me and the mind. För det etablerar vad jag kallar för mig och mitt. And then it traps my mind into thinking only about the me and the mind. Och så fångar det in sinnet i att tänka bara på mig och mitt. So my thought process is now imprisoned. Min tankeprocess är nu infångad. And is no longer capable of being objective and is no longer an instrument for discovering truth. Och kan alltså inte vara objektiv och inte längre vara ett instrument för att upptäcka sanning. Because it now functions as a lawyer for the me and the mind. För den fungerar nu som en advokat för mig och mitt. Always taking the side of the me and the mind. Tar alltid ställning för mig och mitt. Always defending the me and the mind. Försvarar alltid mig och mitt. And always seeking profits for the me and the mind. Och söker hela tiden fördelar för mig och mitt. And from there then arises the division. Because it's me and that's they. Och där uppstår åtskillnaden. För det här är jaget och så är det dem. So this division has created such a havoc in the world. Så denna åtskillnad har skapat ett sådant oreda. And it's entirely possible for us to learn about it and free ourselves of it. Och det är omöjligt för oss att lära oss om det för att befria oss därifrån. Because we have the capacity to discern what is true and what is false. We have capacity to inquire. För vi har förmågan att skilja mellan sanning och falskhet. Vi har förmågan att gå in i en forskningsprocess. But unfortunately, our education does not promote this inquiry. Men tyvärr så befrämjas inte detta av vår utbildning. On the contrary, it builds up nationalism. Utan tvärtom bygger det upp nationalism. Every school, every college is putting up the national flag and singing anthems and conditioning the mind of the children into the pride in their own country and their own culture. Varje skola har sin egen flagga och egna sånger och så som stimulerar barnen till att se upp till sitt eget land och känna stolthet för sitt eget land. And when a man kills somebody in his country, then he is a murderer. Och när någon dödar någon i sitt eget land, då är han en mördare. And when he kills a human being across the border, he becomes a hero. Och när han dödar någon på andra sidan gränsen, då blir han en hjälte. Which is also the creation of our own mind. Som också är något som skapats av vårt sinne. So all that disorder which we experience as war, we are responsible for it. Så all oordning som vi erfar som krig, det är vi ansvariga för. It is a result of the division, which is a result of all these illusions in our mind. Det är ett resultat av uppdelningen som är ett beroende av illusionerna i våra sinnen. The fact is that my fellow human beings are here
for the same reason I am here. Faktum är att mina medmänniskor är här av samma skäl som jag är här. And I would even extend it further and include the plants and the animals in it. Och jag vill utvidga detta och inkludera växter och djur i detta. And as we said yesterday, the right relationship may be just of sharing, which is just friendship, affection. Och de rätta relationerna kan uppkomma ju bara att dela med sig och att ha tillgivenhet. And just this process of identifying with one's family, one's body, one's country and calling it mine, Och denna processen av att identifiera sig med sin skola, sin nation och sin kropp och kalla det för mitt, begins to create this division and all kinds of illusion in the mind. börjar bygga upp all denna åtskillnad i sinnet. So it's a psychological process. Så det är en psykologisk process. And we all need to understand this process. Och vi måste alla förstå denna processen. But our education is not encouraging us to understand. Men vår utbildning uppmuntrar oss inte att förstå. It even promotes the ego process in us Utan den befrämjar till och med jag-känslan i oss. and exploits it to motivate us for doing more work. Och den exploaterar detta för att befrämja hos oss att vi gör mer arbete. By using reward and punishment Genom att använda belöning och straff. and by promoting competition. Och genom att befrämja konkurrens. So that my fellow human being becomes my competitor, my rival, rather than my brother. Så att min medmänniska blir min, som konkurrerar med mig, min rival snarare än min broder. So we have not realized how much disorder arises from this ego process. Så vi har inte insett hur mycket oordningen som uppstår ur denna processen. And that disorder in turn projects itself in our relationships with fellow human beings. Och att denna oordning i sin tur projicerar sig i våra förhållanden med våra medmänniskor. Leads to all this creation of groupism. Och leder till att vi skapar grupptänkande. And that in turn leads to the disorder in society in the form of terrorism and violence, everything. Och detta i sin tur medför alla möjliga problem i form av terrorism och liknande. We think that we are more secure by belonging to a nation, belonging to a religion. Vi tror att vi är mer säkra om vi tillhör en nation eller en religion. But that's an illusion. Men det är en illusion. Because these religions and this nationalism has created this division. För dessa religioner och denna nationalism har skapat dessa åtskillnader. And that division is responsible for the wars and all terrorism. Åtskillnaden är orsak till krigen och terrorismen. Which in turn is responsible for all insecurity in our life. Som i sin tur är orsak till all osäkerhet i våra liv. So this feeling of being secure which we get in belonging to our own people and our own country is really an illusion. Känslan av säkerhet i att tillhöra en religion, ett folk eller ett land är egentligen en illusion. You don't see the danger when you see only this far. Du ser inte faran när du bara ser så här långt. But when you see with a long vision, you perceive the danger. Men när du ser med en längre vision, då uppfattar du faran i det. And to have a long vision is the meaning of wisdom. Och att ha en lång vision är betydelsen av visdom. To be short-sighted, to be narrow-minded is all absence of wisdom. Att vara korttänkt och smalspårig är motsatsen till visdom. So the fact that we are not even aware that we don't know that our mind is caught in illusions. Så att vi är inte ens medvetna om att våra sinnen är infångade i illusioner. Is responsible for all the disorder in our relationships and therefore in society. Det är orsaker till alla
svårigheter i våra relationer och därför också i samhället. And as we saw in the morning, our response has been how to control the manifestation of this disorder. Och som vi såg på morgonen så har vårt intresse varit hur vi ska ha en styrning eller kontroll över hela denna oordning. And we think that with better methods of control, with better government, more regulations, Och vi tror att med bara mera kontroll, mera organisation och mera regleringar we will solve this problem. så ska vi lösa detta problemet. But we have never been able to solve this problem. Men vi har inte lyckats göra detta någonsin. So that's an illusion. Så det är en illusion. The whole world is caught up in this illusion Hela världen är infångad i den här illusionen. that some political reform, some legal reform, some economic reform will solve our problems. Att några lagliga reformer i lagar och administrationer och regeringar ska kunna lyckas lösa de här problemen. Or if we have a religious bent of mind, we imagine that some Messiah will come and solve our problems. Eller om vi har ett sinne som är religiöst lagt så kan vi tro att om det bara kommer en Messias så ska han lösa detta. But the truth is that the problems are coming out of the ignorance in our own consciousness. Men sanningen är att problemen kommer ur okunnigheter i våra egna sinnen. Ignorance not as lack of knowledge, Okunnighet inte som en brist på kunskap, but ignorance as illusion, utan okunnighet som illusion, which is lack of wisdom. som är brist på visdom. And that's why theosophy taught of the quest for truth, the quest for wisdom. Och det är därför teosofin undervisar om att fråga efter visdom och sanning. But you don't get it by just talking about it. Men man vinner inte detta genom att bara prata om det. Because, as we pointed out earlier, truth comes into existence only when a consciousness perceives what he is without any distortion. För att som vi sa tidigare så kommer sanning till stånd bara genom att en människa ser vad som är utan förvrängning. This ego process, this identification, these illusions, they create a veil which distorts our perception. Och jag-processen, identifieringen med sig själv, förvränger det här seendet och skapar illusion. And therefore prevents the perception of the truth. Förhindrar därför förnimmelse av sanning. So what the Buddha pointed out, one can see the truth of that. Så att vad Buddha påpekade kan man se sanningen i. Namely that ignorance is the cause of our sorrow. Nämligen den att okunnighet är orsaken till vår sorg. And that ignorance can be ended. Och att denna okunnighet kan avslutas. But for that we have to learn about all this, about ourselves. Men för detta måste vi lära allt om oss själva. And discover the truth for ourselves. Och upptäcka sanningen själva. Which is what one calls self-knowledge. Som är vad man kallar självkännedom. Socrates in the West stressed upon it. Sokrates i västerlandet påpekade detta. The Buddha in the East stressed upon it. Och Buddha i österlandet gjorde det också. We admire these human beings. Vi ser upp till de här människorna. We call them wise human beings. Vi kallar dem visa människor. But we have not listened to them. Men vi har inte lyssnat på dem. We are going on with our quest for knowledge. Vi fortsätter med vår fråga efter kunskap. Which is all right because knowledge brings ability, brings skill. Vilket är riktigt därför att kunskap medför förmåga och möjligheter. Generates power. Det ger kraft. All of which we have got plentifully. Allt detta har vi i massor.
But power is dangerous when there is no wisdom, Men kraft är farlig när det inte finns visdom. because it can be used destructively or it can be used constructively. För det kan användas destruktivt eller det kan användas konstruktivt. And it is wisdom that tells how to use that power. Och det är visdom som säger hur man ska använda kraften. Therefore, when in education we concern ourselves only with the expansion of knowledge, Och därför blir det så att vi i undervisningen koncentrerar oss helt på att utvidga kunskapsområdet. and not with helping the student to come upon wisdom, Men inte på att hjälpa studenterna att upptäcka visdom. we are creating a lopsided development of the human mind. Vi åstadkommer en skev utveckling av det mänskliga sinnet. Which is responsible for all the disorder in our society and in our consciousness. Som är ansvarig för all oordning i vårt samhälle och i vårt medvetande. So, it's our own doing. Så det är vårt eget görande. Nobody else is responsible for it. Ingen annan är ansvarig för detta. After all, the truth by definition always exists because it's a fact. När allt kommer omkring så är en sanning inte en fråga om definition, utan det är ett faktum. And we have been given the senses and a consciousness which has the capacity to perceive the fact. Vi har blivit begåvade med ett sinne och ett medvetande som har kapacitet att se fakta. So, if I don't perceive it, who is responsible? Who is blocking my perception? Så om jag inte förnimmer detta, vem är det då som är ansvarig för det? Vem är det som blockerar min förnimmelse? Obviously nobody else, not society, not the world out there. Det är uppenbarligen inte någon annan, det är inte samhället eller någon annan som finns där ute. My own mind, the illusions in my own mind are blocking Det the är perception. mitt eget sinne, illusionerna i mitt eget sinne som förhindrar förnimmelsen. That's why there is this famous saying that the mind is the slayer of the real. Det är därför det finns det berömda uttalandet att sinnet är det verkligas dråpare. That means I am not in contact with the real. I am in contact with my own world created by my thoughts. Vilket betyder att jag är inte i kontakt med verkligheten, jag är i kontakt med mina egna tankar. And in that illusory world in which I live, Och i den här illusoriska världen som jag lever i I'm divided from my fellow human being. är jag åtskild från mina medmänniskor. Because if he is a Muslim and I am a Hindu, I feel divided from him. För om han är muslim och jag är hindu, då är jag skild från honom. But all that is the creation of our own illusions and our attachment to the illusion. Men allt detta är skapelser av våra illusioner och av att vara fästade vid illusionerna. The fact is that the other man is yourself. Faktum är att den andra människan är dig själv. It's the same thing as saying the other man is your brother. Det är samma som att säga att den andra är din broder. Because you don't feel divided from your brother. För du känner dig inte skild från din broder. So that's not completely true. För om det inte är helt sant. You can divide yourself also from your brother. Du kan också dela dig själv från din människa. Från din broder. But all our sorrow, all our disorder, our suffering is born out of ignorance. Men allt vårt lidande, all våra uppdelningar föds ur okunnighet. So I don't really have a relationship with my fellow man. Så jag har inte verkligen någon kontakt med min medmänniska. Because I don't see him in a factual way. För jag ser honom inte på ett faktiskt sätt. I see him through this veil of illusions and conditioning and ignorance. Jag ser honom genom slöjan av illusioner och okunnighet. And that's why a human being can hate another human being
who's far away from him, Och det är därför en människa kan hata en annan som är långt borta. whom he doesn't even know, En som man inte ens känner. with whom he has no quarrel, Som man inte har något gräl med. just because he is told that he is a Hindu and that man is Muslim. Bara för att hon tillsägs att hon är själv hindu och de andra är muslimer. The dogs, the animals are not capable of such hatred. Hundar och djur har inte förmåga till att hata på det sättet. Their hatred is also governed by instinct. Deras hat styrs också av instinkter. That's why for them there is no such thing as morality. Och därför finns det för dem inte något sådant som moral. Because they have a certain amount of violence in them, De har en viss mängd våld i sig. but they can neither decrease it nor increase it. Men de kan varken begränsa eller utöka detta. But we have also got a certain amount of violence in us biologically. Vi har också en viss mängd av våld i oss rent biologiskt. But I can become a Hitler or I can become Gandhi. Men jag kan bli en Hitler eller jag kan bli en Gandhi. So I'm not completely trapped even in instinct. Så jag är inte helt fångad ens av instinkter. So tomorrow we will go into this. What is our relationship with ourselves? Så att imorgon ska vi gå in på detta. Vad är våra relationer till oss själva? Who are we? Vilka är vi? And what is right relationship with me, with this conditioning in my brain? Och vad är det rätta förhållandet till mig och denna betingning i min hjärna? Is it inevitable that it should create this division in our lives? Är det ofrånkomligt att detta ska medföra en sån åtskillnad i våra samhällen? Or I can learn about it, I can free myself of these illusions, Eller kan jag lära mig om detta och befria mig från dessa illusioner? and therefore end all the disorder. Och därför också göra slut på all oordning. What is that learning, self-learning, and how do I learn? Så vad är detta självlärande och hur lär jag mig? Because from that comes right relationship with my fellow human beings, Så ifrån detta kommer mina relationer till mina medmänniskor. right relationship with society, Rätta relationer till and samhället right relationship with the world. och rätta relationer till världen. But you can't come upon it just by wishing it Men man kan inte komma på detta bara genom att önska sig det or praying for it. eller be om det. Because neither your wishes nor your prayers end the illusions within you. Ty varken dina illusioner eller tankar gör slut på illusionerna i dig. So being aware that there is a lot of illusion in one's mind, Så att vara medveten om att det finns en massa illusioner i ens sinne. how do I relate with this mind? How should I use this mind? Hur förhåller jag mig till sinnet? And Hur använder jag det? what is a learning mind? Och vad är ett sinne som lär sig? How can one learn if there is so much illusion? Hur kan man lära sig om det finns så mycket illusioner? And that is connected with our relationship with ourselves. Och det har att göra med vårt förhållande till oss själva. And tomorrow morning we will go into that in detail. Och imorgon förmiddag ska vi gå in på detta i detalj. But I would like to just end the talk today by saying Men jag vill bara avsluta talet idag med att säga that the brotherhood of man is a fact. att mänsklighetens broderskap är ett faktum. It's not an ideal towards which we have to work. Det är inte ett ideal som vi måste arbeta för. And it's certainly not true that only theosophists are brothers and the other human beings are not our brothers. Det är förvisso inte sant att det är bara teosoferna som är bröder och de andra inte bröder. Because that's exactly the kind of thinking which creates a new cult För det är precis ett sådant tänkande som skapar en ny kult and a new division. och en ny åtskillnad. Which is why Krishnamurti refused to create a spiritual organization Vilket är anledningen till att
Krishnamurti vägrade att bilda en andlig organisation or a new religion. eller någon ny religion. Because it's not important what you think, what you believe. För det är inte viktigt vad du tror eller vad du tänker, What is important is what is. utan viktigt är vad som är sant. And if I perceive the truth Och huruvida jag ser sanningen or don't, eller inte. that is important. Det är viktigt. I think I'll end it here. Thank you very much. So